To be a witch is incredibly relevant in today's society. Man är sällan ensam. Finns det någon ande med oss här inne nu? The reason why you didn't find him is because he didn't water. It was September 11th. He was a fireman, but there was No, see, I keep seeing him in water. Is there any way he could have drowned in water? This is a girl who you said was beaten and killed. Okay. This little girl is me, and you told somebody that she's dead. Wait a minute. Voodoo. Funkar det? Det funkar. We are witches. Hur ser en husrening ut? Om jag gör en husrening, jag kan utgå från mig själv. Do you always have like coins in his pocket or keys? Med hjälp av häxkonst och ritualer etc. kan jag få politisk makt. Ja. Hej farfar. Vår tur har bara blivit bättre och bättre sedan vi kom hit. Har ni någonsin sett en sån här stor svamp? Magiskt. Jag känner mig dum som tog upp den här. Vill du ta en tugga? Nej, det vill jag inte. Jag vill inte ta en tugga av en fucking stadssvamp. Jag befinner mig nu i Sundbyberg och effekten från snippsauna har avtagit. Jag är tillbaka till mitt vanliga jag. Intresserad av pengar, makt och kvinnor och världsliga saker. Men idag ska vi faktiskt träffa och intervjua en häxa slash medium som heter Veronica Näslund. Och det ska bli väldigt spännande att se vad hon har att erbjuda i form av hokus pokus och häxkonst. Hon kanske kan ge mig lite politisk makt eller pengar eller göra mig mer attraktiv för kvinnorna och förbättra mitt kärleksliv lite. Ska vi gå in då? Hej! Jakob. Det är jag som ska hålla intervjun liksom. Ja, men här är jag. Hej, hej. Jakob, trevligt vitt. Kommer det vara obekvämt? Kommer jag känna obekvämlighet nu? Ja, det tror jag. Jag är lite rädd. Nej. Vad? Har ni aldrig sett en krallig man förut eller? Oh my god, det är tajt också. Med hjälp av häxkonst och ritualer etc. kan jag få politisk makt. Ja. Och hur skulle en gå tillväga för att få politisk makt? Ja, du måste lära dig om vilka element du ska jobba med. Och vilka element skulle det vara? Jag skulle jobba med eldelementet. Om jag vill ha politisk makt. Det är ju eldelementet redan. Så halfway there. Halfway there. Jag kanske skulle jobba med alla element. Jag kanske till och med skulle använda blodsmagi. Men jag skulle framförallt Det låter badass. Det är badass. Berätta lite om blodsmagi så är det snällt. Man använder sig av sitt blod. Sitt egna blod? Ja. Ja, jag trodde man skulle få använda alla. Det var inte. Vet vi vad vinyasa innebär? Nej. Nej? Förklara. Vinyasa. Hur började din resa som häxa slash medium eller vad man nu kan kalla det? Ja, hur började det? Det började med att jag jobbade på en sån här tarotlinje som det heter. Man kan ringa in och så sitter man och siar. Och kvinnan som ägde detta hade också ett coven som det kallas. En grupp häxor som samlas och firar högtider tillsammans. Och så bjöd hon in mig och så var jag sådär, shit, det här är precis det jag har sökt efter hela mitt liv nästan. Bra skit liksom. Bra skit, och det var så det började. Men framförallt var det den här kontakten med naturen och årshjulet som vi kallar det för då. Istället för ett år så tänker vi att naturen är cyklisk och dess skiftningar det påverkar också oss som människor, som kollektiv och som individer. Den avalonska traditionen. Ja, vad är ska vi det gå in på det? Ja. Ja, myten om Avalon. Det är ju egentligen en tradition från de brittiska öarna. Så Avalon är väl en tradition när man pratar om Avalons dimmor. Att när vi kan ta oss igenom dimmorna, då har vi kommit till oss själva på något sätt. Hur ser en husrening ut? Om jag gör en husrening, jag kan utgå från mig själv.
att jag först pratar med dem som bor i huset och liksom, vad upplever de, vad känner de, vad behöver de hjälp med. Att komma in sen i huset, man känner av, det låter jätteflummigt men så är det, man känner av energierna och börjar läsa av huset. Man läser av vad det är som sker och förmedlar det sen till husägarna. Och är det någonting som de absolut vill bli av med, då hjälper jag till med det. Till exempel en demon kanske? Ja, alltså det tvistar också, de lärde om, finns det demoner? Men det finns demonologer och jag har full respekt för deras jobb och deras sätt att se på världen. Men Demonolog? Är det en präst typ? ja, Någon form av präst, typ. Exorcist? Exorcist, ja. Det är lite badass. Det är jättebadass. Jag är så här, jag tror det finns 2 i Sverige eller så. Ja. Ja, så jag skulle... Jag kan tänka mig att de är rätt rymdiga, de personerna. Ja, jag är bara så här, hur kan man få kontakt? Precis. Jag tycker det är jättespännande. En demonolog använder helt andra verktyg än vad jag skulle göra. Alltså energi rör på sig hela tiden. Så det är som att storstäda, feng shui på något sätt. Men oftast så är det ju att det är... Det är spooky stuff. Man är sällan ensam. Finns det någon ande med oss här inne nu? Ja. Vart är han? Vart står hon? Bakom dig. Eller kan man få kraften att tala med de döda? Typ som Stevie Wonder. Jag vill prata med Stevie Wonder lite. Ja, om han vill. Precis. Så, det tror jag absolut. Däremot tror jag att om man ska djupdyka i det så tycker jag att det är viktigt att ha vägledning. Du ska vara över 18. Du ska vara över 18? Det tycker jag. Okay. Vi vill verkligen framföra det här alltså som ett yrke, dels det. Men också att det inte är flum. Har man en tendens att kanske dra iväg så kan det påverka en i den materiella världen också. Alltså att man blir hemsökt? No. Det hade jag inte velat. Av Stevie Wonder. Precis. Börja sjunga lite. Ja, precis. Get out of my head. Precis. Eller så hade livet blivit väldigt mycket bättre av det. Det också. Andevärlden som jag ser den och många medium ser den är kärlek. När du dör tänker vi att det är som att kliva över en tröskel. Det är inte krångligare än så. Voodoo. Funkar det? Det funkar. Så då skulle man använda voodoo gentemot sina politiska motståndare kanske? Mm. Fast, och det här är också så här, vad är voodoo? Det är så voodoo liksom, det är en hel historia. Du har voodoo som finns i New Orleans, sen finns det den som är Sydamerika, finns den som är placerad mer åt Haiti. Där har du det. Och de praktikerna ser olika ut, men alltså voodoo-praktiken är inte alls den skiljer sig inte alls mycket från nordisk häxkonst. Finns det några politiker idag som du tror kan ha använt sig av häxkraft eller blodskonst för att få sin politiska makt? Ja, det tror jag. Jag är inte I Sverige? Nej. Jag tänker att om jag vill bli envåldshärskare över Europa som politisk makt, räcker blodsmagi och allt sånt där till? Eller måste jag också faktiskt sätta in lite jobb och jobba? Eller så här? Kan liksom andarna hjälpa mig? Du måste alltid jobba. För det är ditt jobb. Det är what you put in there. Det är inte så här, men jag gör en ritual, så här, tack, hej. Utan det är din närvaro som är, that's the job. Det var ju lite synd. Jag hade hoppats på att jag bara kunde göra en liten blodsritual och sen gå in i kungahuset och sparka ut kungafamiljen. Andas in, kommer tillbaka. Andas ut, här bakom näsan. Innan ni kräks. Vad är det för man som står bakom mig? Och är han hotfull eller är han glad? Nej, det är på, jag ska inte börja jobba. Men det är på din pappas sida. Han är ganska propert klädd. Okay. Han hade mycket humor. Och som rökte cigarr. Eller det var mycket cigarrök runt honom. Det är nästan som jag säger, är det en frimurare? Nej, men att han hade folk runt omkring sig. Han hade ganska mycket. Mycket folk runt omkring sig? Alltså, i organisation. I organisation? Yes. Är det här någonting du känner igen? Alltså farfar hade ju ett företag.
Men det är ju inte så hemlig klubb kanske. Nej. Men han kanske hade en hemlig klubb som jag inte fick. Men du sa att han var humoristisk och han var välkänd för att vara en humoristisk man. Om jag säger någonting till dig, kan du kommunicera det till min farfar? Men han hör dig ändå. Han hör mig? Ja. Men kan du se vad han svarar? Förlåt om Okej, vi kan testa. Hej farfar. Jag chokar lite. Minns han mig? Han är ju med dig hela tiden. För han har inte Alzheimers där uppe. Fortfarande. Nej. Okej. Det finns en skämtbok som han skrev. Fylld med alla hans gamla skämt och sådär. Minns han vart han la den? Vart är boken? I en byrålåda. I en byrålåda? Det här är en gammal byrå. Står vid ett fönster. Jag skulle säga nästan... Gustaviansk. En gustaviansk byrå kanske? Jag vet inte hur gustaviansk... Trä. En träbyrå? Den står vid ett fönster. Det är liksom inte på bottenvåningen heller, utan det är som en våning upp. Är det på landet? Är det på landet? Okej, inte bottenvåning, utan våning upp. Jag tror jag vet vart jag ska leta. Eventuellt en vind. Jag ser bara fönstret. Jag ser att det är lantlig miljö utanför fönstret. Och här finns en byrå. Tack så mycket. Ja, du måste tala om sen hur det gick. Yes, ja, absolut. Jag vill veta. Ja. Jag undrar om det finns någon film som du kanske tycker, film eller serie som du tycker har gjort det här mest accurately. Jag fattar. The Conjuring. De tycker jag är liksom så här... De forskar verkligen... Alltså det finns en genuinitet i det. Finns det några platser som är extra laddade? Ja. Ett slagfält. Absolut. Det måste ju vara helt crazy. Gravfält, slagfält. Ja, alltså där 100 000 personer har bara slaktats liksom. Har du någonsin varit i kontakt med en viking? Det är sällan de presenterar sig på det sättet. Däremot kan jag känna så här, en bronsålder, stenålder. Eller en sjöfarare. Hon bara, universum finns inom dig. Alltså är andevärlden och hur du ser på andevärlden och de olika dimensionerna finns inom dig. Och de är unika. Och jag tror att när det blir det där, man pekar finger eller säger att din upplevelse inte stämmer eller det här är fel. Då är man ute och cyklar. Jag tänkte precis säga ute och cyklar. I mitt auen så har du både vättar och troll och älvor och änglar och andevärlden. Och det kommer från kärlek. Alla de här vättarna och trollen och allt, alla de är kärleksfulla. Ja, det är de. Mer eller mindre i alla fall. Ja, det som har kompisar. If you ignore them, they ignore you. Liksom. De kan bli tjuriga och bara... för mig finns det inga motsättningar i det, men jag upplever att det är kärleksfullt. Kärlek. Så nu har vi precis intervjuat mediumet, ledaren, prästinnan Veronica Näslund. Det har varit väldigt trevligt och informativt och man har fått lära sig väldigt mycket om sig själv, om sin familj och om andevärlden. Yogan i sig var väldigt givande. Jag känner mig som en ny person. Jag tänker inte längre på kvinnor, pengar och världsliga saker som politisk makt, utan nu är jag tillbaka i min själsliga anda. Och jag mår mycket, mycket bättre. Tack för att ni kollade.